Utrustningen är packad och jag är äntligen på väg upp till Hasse i Hirsö. Och på grund av coronatider så kan jag tyvärr inte träffa hans mamma som skulle vara med egentligen. Men Hasse själv har grävt fram en hel del gammal taxikuriosa som såklart finns kvar från företaget. Och han ska visa upp en hel del prylar från det idag. Ja, det har gått ett år sedan jag var här sist och det har ju varit corona som har satt lite stopp för möjligheten att kunna fara ut lite titt som man vill. Jo, det är lite restriktioner och sånt där så att allting är som förskjutet på något vis. Och det var svårt att veta vad vi skulle prata om då, inte morsan var med. Men jag tänkte att i många som gillar det här med förlängda bilar och sånt där så att vi tar väl kanske lite om sådana grejer. Vi har ju haft rätt många genom åren. Och jag såg ju redan när jag kom här att du har ju en hel del kuriosa här från taxitiden. Ja, det är lite kul i alla fall. Farsan har ju sparat mycket som tur. Alltså, det finns ju väldigt mycket. Nu har jag bara hittat fram en del. Det har varit som så kort varsel, men vi får gå igenom det vi har. Om vi börjar med det här då? Ja, det här är den äldsta hitta som vi hade som taxin. Farsan körde åt Erling. Det är en 50-as skeva som kom från Stockholm. Har gått på hovet där innan. Och så var den hamnade i Umeå och blev förlängd till 7-sitsig skolbil. Och sen var det lite finurligt. Man ser då på nästa bil. Det är ju en 55-as skeva som då Erling Lundström köpte som hade taxi här. Så då den tredje 50-55 då var det en vanlig skeva Belair 4-dörrars. Så ser man då liksom 3 veckor senare, då kom den tillbaka. Då är den förlängd. Och det var ju ofta som man gjorde förut, att man ska ha en större skolbil. Så nu tog han ju 8 passagerare istället för då originalets 5. Så att det var enklare på vissa saker förr i tiden. Och det var ju så också det började med bilen som vi har här borta. Det här var ju den första bilen som farsan förlängde. Det var en 66 200 diesel då, som man skickade till Malmö. Jag hade varit med i skolbarn och på något sätt behövdes ju liksom bilparken uppdateras då. Och det var ju också då svenskarna som började förlänga Fenmärsan och då innan Mercedes själva började med det. Men den där Mercan, den finns inte kvar idag? Nej, den sålde farsan till Robertsfors sen. Den gick som taxi ända fram till, jag tror början på 80. Och sen hamnade han på en skrot i Pärlboda. Och där upphörde den existens. Här har vi en broschyr som till och med står lång på. Jo, det här farsan hade ju en 66 och det var redan 64 tror jag de började förlänga Mercedes i Sverige. Men de Mercedes själva hakar på dem med Binns karosseribyggen. Och det var lite fränt att det ens fanns en broschyr. Den hittade jag bara för ett par månader sedan. Och ja, det var ju en lite rolig läsning. Framförallt om man ser registreringsnummer på den här bilen. För farsan hade ju en likadan som han köpte som morsan började köra med då 67 eller 68 köpte han den. Och ja, regnumren var ju bekant så var vi tvungna att gå och kolla våra samlingar. Och mycket riktigt så var ju bilen i broschyren var ju farsans gamla långmärsa som han köpte i Stockholm. Av dåvarande Palmqvist hyrverk som sen då gick ihop med Frejs hyrverk. Den kunde ändå vara jokernumret om stor vinst. Ja, och sen hade han här uppe då i ett år ungefär, då hade han det här AC-numret. Men den blev såld, de hade den knappt ett år på grund av det luktade så mycket cigarrök igen. Så att den såldes då komiskt nog i december, då det var kallt ute, då luktade det lite mindre. Och sen hamnade den då i Stockholm igen på Frejs hyrverk den gången. Och här har vi en annan kära. Jo, det var den här som var den riktigt stora succén. Då den här kom, den hade ju liksom servo och hydraulisk nivåreglering. Så den var ju mycket på det viset bättre än Fenmärsan. Men det är lite kul för det här är ju Märsans egen reklambild ur en taxitidning från 75. Och det står ju också liksom att det var ju Mercedes, alltså svenska taxiägaren som tog initiativet till denna specialmodell. Så det är ju lite fränt att det var ju i Sverige den här eran började för Mercedes. Och den här gjordes ju många exemplar, framförallt med diesel. Jag tror att det var runt 10-11 tusen totalt som gjordes och runt 2 tusen av dem, 2,5 var ju bensin, resten var ju dieselmärsar. Och det var ju liksom allt från skolskjuts till limousiner och de hade liksom alla möjliga uppdrag. Så det var ju en optimal taxi. De hade både i den här modellen och i Fenmärsan hade ju farsan borutrustning. Vilket var ju ganska bökigt för då plockade du lös ryggstöden från framstolarna och stoppade in som en ställning på golvet med en vändskiva på så kunde du skicka in båren där. Så att de hade ju liksom alla tänkbara uppdrag. Men du som har kört liksom både lång och vanliga sedanmärsor, vad är tjusning med att köra långmärsor? De är ju väldigt sköna att köra. De går ju faktiskt mycket lugnare på vägen. Tack vare att de är lite längre hjulbas på över gupp och sånt där. Och sen är det ju väldigt skönt att ha mycket utrymme. För att jag var liten och följde med pappa bland på helgerna. Då de körde lite danser och sånt där.
Det var ju ofta att man lekte i bakbilen, för att det var mittensäten uppfälld. Då hade man ju gott om plats att sitta på golvet och köra med leksaksbilar. Så att det var ju praktiskt. Och även har liksom ställa in barnvagn, kunde ju ställa in på golvet bak utan att plocka isär den. Ja, på den tiden fick man lägga och leka i hatthyllan utan problem. Polisen brydde sig inte på den tiden. Nej, alltså när bilen var full och man råkade vara med i bilen, då fick man ligga i hatthyllan. Det var jättespännande att ligga och titta på trafiken bakom. Kanske inte var så praktiskt ur olycksynpunkt, men om man gav 1000 krockar så var det inga problem. Vi som överlevde 70-talet utan problem. Jo, man fick även sätta 2 stycken i framsäte på taxi på den tiden man var riktigt liten. Det får man ju inte idag. Det här var en broschyr i alla fall som väckte min uppmärksamhet. Ja, alltså Mersa hade mycket fyndig reklam förr i tiden faktiskt. Det här är då de olika taxivarianter som fanns på nästa modell som kom då, 76-77, 123-modellen. Och det var egentligen den sista riktigt bra Mersan som de gjorde. Och det är lite fyndigt, kan man välja liksom titta på en vanlig kort taxi med olika motoralternativ. Sen fanns det nästa alternativ. Nu ville ha kombi, för då hade du ju möjlighet att ha barutrustning och skolbarn bak i utrymmet där. Så att, och då fanns ju när även kombi då, även med turbo. Det var ju stor succé på den tiden. Och vill man då ändå liksom kliva upp riktigt bland det högsta ledet, att kunde man köpa då långmärsan, och där är liksom fest. Så att det är liksom en fyndig broschyr, man kan välja vilken man vill ha. Ja, här har man ju tänkt till när det gäller marknadsföring i alla fall. Jo, ja, de var faktiskt otroligt duktiga på det på den här tiden, Mercedes. Och mycket allt det här spelar ju på att de hade, det var ju mycket kvalitet de spelade på. Och liksom man ser liksom utrustningslistan är ju lite annorlunda mot för idag. Det var liksom stora askkoppar, stor mittkonsol med taxameterutrymme och extra takbelysning. Dagens bilar är ju betydligt annorlunda. Där utrustningslistan, där är ju, ja, det är ju LED- eller plattskärmar till höger och vänster, antisladd grejer hit och dit. Här var det liksom robust och kvalitet de sålde på. Så gör man inte idag, menar du? Nej. Jag tycker jag ser en Volvo här också. Jo, ja, vi kommer dit snart. Vi tar Rambler först då. Ja, det var lite kul, för att då 65, då farsan hade för mycket skolbarn, då var han ju tvungen att liksom utöka på något vis. Och i väntan då på långmärsan där, så då köpte han en Rambler Classic Ambassador, en HGV. Och ja, det var ganska finurligt, för att jag var ju alltså i vuxen ålder innan farsan erkände att han har haft en Rambler. Han har alltid sagt att han bara kört Mercedes som har varit taxiåkare. Och det var ju då 62 han varit egen. Men 65 hade han ett år i väntan på långmärsan, körde den här Ramblern. Och Ramblern satsade ganska hårt på taxi på den tiden. De hade till och med ett eget kvittensblock. Lovordas av förare och passagerare. Eget kvittensblock från Rambler Taxi. Så det var lite föränt. Men Rambler försvann ju sen tyvärr helt från marknaden. Du, det blocket kan inte finnas många exo idag, eller va? Jo då, vi har en hel kartong. Det är säkert 50-60 stycken. Så att... sänkte det precis värde på dem också. Okej, okay, då finns 3 kvar. Och här har vi en med kromad list. Ja, det här är ju min 18-årsbil. Det är en 79 som farsan köpte 81. Som då... ja, vi hade som skoltaxi fram till början på 90-talet. Det här är egentligen, tycker jag, eller det är ju den sista riktigt bra Mersa-modellen. Och det som var synd, för efter den här var det ju ett långt glapp på långmärsa ända fram till 90-91. Så de här långmärsa gick ju oftast väldigt långt. Det var ju flera som har gått över 100 000 mil. Det var ju för att det fanns ingen riktigt bra ersättare när den här modellen slutades göra. Men det kromande skärmkanter, det var ju ett ypperligt sätt, vet jag, att kunna dölja rost. Jo, det ligger någonting i det. Så kan det vara. Men det var ju snyggt också på 80-talet. Ja, verkligen snyggt. Det är synd att det har försvunnit egentligen på de moderna bilar. Ja, det har du faktiskt rätt. Jo. Nej, men så den här hade jag, fick jag då... egentligen att jag fick... när det var ju mycket, för att jag råkade köpa en Volvo som vi har pratat om förut. Jag köpte en 144 och min far gick ju taket och tog den här ur taxitrafik och gav till mig istället. Så att då var jag ägare den här sommaren 91. Det var 18. Och sen när jag kört med den, ja, då hade den ju många år som bruksbil. Och nu är det väl 2 år som vi ställde bort, så den är ju stort sett nästan rullar hela tiden sen den var ny. Och jag älskar de där fälgarna också. Ja, och det var ju liksom drömmen om man fick köpa sådana där fälgar och sätta på bilen. De var ju ganska dyr på den tiden. De kostade runt 1500-1600 kronor styck. Det var ju mycket bara på 90-talet om man liksom skulle köpa ihop, skramla upp till dem. Är inte sådana där som Emil hade på sin A-traktor? Det är precis de där. Fast omlackerade. Ja, du ser vilket minne. Ja. Och apropå Volvo, jag såg en broschyr här som sagt. Det blev ju så. För att även min långmärsa som jag hade som taxi 123, den var till slut jävligt rostig.
Det fanns inte nog stora kromlister. Det var så på Fröken Sverige-utställningen i Göteborg, och sedan var med, då åkte vi en sån här 960. Det här är ju 940. Och jag var som lite befäst för dem, så jag köpte då en 960 sexdörrars strax efteråt. Och även då, jag har tappat bort för det här broschyr. Jag har även på 960 egentligen, men vi får hålla till goda med den här. För det här är ju den sexdörrars version som står här ute. Den ser ut så här. Sen har vi även de fyra som har sett mot varann. Och de körde vi också många år med. Och det är lite kul för att den här blå nu som vi har här ute, det är ju en förseriebil. Det är 91, tror jag det är, 960, som är en förseriemodell med 740 som bromsar och mittensäte. Som endast gjorde 7-8 exemplar. Så det var liksom när de började lansera 960. Jag var faktiskt ganska nöjd. Men det enda som var synd, det var ju att väghållningen var ju betydligt sämre på Mercedesen. Och även komforten var ju inte jämförbar. Men rent slitagemässigt var de riktigt bra. Ja, nu har vi kommit till hårdvaran. Ja, lite dammig hårdvara. Det här är ju från den fenmärsa som farsan min förlängde ner i Malmö på Heines karosseriverkstad 66. Och jag tyckte det var så häftigt just liksom att när den beställde så stod det beställningsorden cykelställ och mellanruta och skoskyltar. Och man tänker liksom, den här mellanrutan är ju specialgjord åt till farsans fenmärsa, och det är ett otroligt hantverk liksom. För den är gjord helt i trä. Jag menar, det tar liksom den här lilla listen som håller fast i rutan liksom. Det är en liten list som även den är klädd. Så att det, jag tyckte det är fascinerande vilket hantverk det var på den tiden. Och även liksom rutan där, det funkar ju fortfarande. Det är riktigt härlig precision fortfarande i den här ramen som har legat på utvind sedan början på 70-talet. Men de här specialgjorde de då för att förlängda märsor? Ja, de byggdes nog efter bilen för att vi försökte hena den i fenmärsan vi har nu, den långa. Men den passar den inte, för den är för hög för den fenmärsan. Så att det är väl förmodligen måttat då efter farsans bil de förlängde den. För den vi har ju en tysk förlängd, dit passar inte. Alltså de tog in bilen och gjorde alltså måttpassning för just den bilen de jobbade med? Ja, uppenbarligen. För att den är 5 centimeter för hög till den vi har. Så den passar inte, annars har ju suttit i den nu. Men det gick inte alls. Det tog rakt ner i ryggstöden. Vad ska du göra med den här nu då? Nej, det blir ju hem på förvaring igen. som vi var även mellan utan kvar till ramlen. Alltså det finns mycket sånt här krimskrams överallt här. Men det är kul att ha kvar. Och här har vi någonting som jag vet att många frågade när de såg första avsnittet vi gjorde. Och det här vet jag faktiskt, för min morfar körde ju taxi en gång i tiden. Och jag vet att jag frågade då, men jag tänkte att du får äran att berätta. Ja, det är sån här klassisk spykup eller ostkup eller vad man nu vill kalla dem. Som var ju ett krav en gång i tiden. Men vi hade det väl egentligen bara i den bil som gick i stan på helgerna. Skolbilen som morsan körde, den vart fortplockad bort. Jag tror att det är den här kåpan som vart kvar. Och det här hade man för att skydda föraren helt enkelt? Ja, men det var ju ett elände att ha den, för att när du pratade var det som att prata i en plasthink. Och lika som du körde på sommaren och hade liksom rutan ner eller körde fläkten hårt, så var det ju väldigt turbulens runt skallen. Så jag vet, morsan hade mycket problem med nackspärren när hon körde med den här kåpan. Så det har varit en urplockad och lagd på förvaring. I samband med de här, det kan inte finnas jättemånga bevarade sådana här va? Nej, jag tror att de flesta kastade bort dem med glädje när man slapp ha dem. Men de har ju varit bra även idag. Alltså så de fyller sin funktion. Men det är något elände att använda dem. För framförallt bara att titta över axeln i böket och titta in i kåpan. Men var den så mycket skydd för föraren egentligen då? Alltså grejen är att den här bilen som den här har suttit, den hade ju inte ens nackskydd. De var ju också bortplockade, för de var ju i vägen. Så klart, i en sån bil så var ju förarens ansikte och hals och huvud helt oskyddad. Men sen skulle de liksom ta chauffören, så nu kunde man komma åt den i alla fall. För nackten vet jag, farsan sa att om någon nu sträcker armarna runt den här kåpan och tar tag i ansiktet, så har du ingen chans att försvara dig, för du får ju inte upp dina egna armar bakom kåpan. Så att, men vi har haft tur, vi har aldrig haft någon sån där överfall. Så vi har klarat oss bra. Det var intryckt. Ja. Här tror jag. Här skottar vi fram en Volvo. Vad har ni använt den här till? Ja, den här är gått som taxin. Jag har varit en 6-8 år. Och det här är ju en av de första 960 som byggdes. Och jag kollade på för kul med Nilsson Sillaholm som byggde dem. Och enligt dem så är det gjort 7-8 stycken av den här. För att det var ju som en visningsserie, eller vad man kallar det. För den har ju 7 Volvo 740s bromsar.
Och det här mittensätet är från Volvo 740, så det är lite epigare mittensoffa. Det går inte att fälla ihop eller göra någonting med. Men den här gick jättebra. Köpte den från Vinden. Den har gått i Övik som direktionsbil på Modo, tror jag det hette. Ja, det lät bekant med Övik. Jo. Så jag satt telefon både i hatthyllan och fram i bilen när vi köpte den. Kort, det var ju Frent 91 med Ericsson Hotline. Det var väldigt fint skick när vi köpte den början på 2000-talet. Och fantastiska fälgar har den också. Ja, just den här också penta, för det stämmer bra det. Ja. Det här har jag glömt bort. Det är bra att jag här påminner dig om vad du har för några grejer. Ja, den gick inte på de här när jag hade den som taxi i alla fall. Men det är väl någon som har bytt och satt dit någon gång. Varför står den här och fryser här då? Ja, egentligen väntar på att bli skattebefriad. Det är den nu. Och att den var ställt bort, det var egentligen för att lacken var så förbaskat konstig när jag lackerade den för en 6-8 år sedan. Så det var så här tvär anti och ställde bort den, för att den skulle bli blå, mörkblå igen. Men på något vis blandade jag färgen fel, så den var som lilaaktig. Och när vi då skulle lacka skuff och huv, så var de ytterligare en annan nyans. Och då var tålamodet slut. Men tillräckligt tålamod för att den ska komma ut i sommar, eller? Vi får se. Vi låter det vara osagt. Vi låter det osagt, det är bäst. Och här är ytterligare en lång Volvo som vi ska ta fram. Ja, det här var ju min ögonsten faktiskt i flera år. Det är 960 Pullman som man brukar kalla dem. Jag sitter mig emot varann, men nu är tyvärr bakdörren och fryser åt på den. Men den här var ju riktigt fin, den jag köpte den. Den här har gått på lappkabellimousiner här i Umeå. Och sen kort period uppe i Vinden, den också. Och jag köpte den, tror jag, 2002 eller 2003. Då var den superfin fortfarande. Den har gått 50 000 mil drygt. Och nu har den gått nästan precis 100 000 mil. Vad väcker den för minnen när du ser den så här då? Ja, det är mest hemskt. Det har varit plockat så mycket saker ur den. Men här har man suttit många, många timmar. Men kommer den här någonsin att komma ut på vägen igen då? Jag hoppas att någon av ungarna vill ha en som ungdomsbil. Han är perfekt i sånt. Men det är inget fel på den övrigt? Det är svårt att veta. Han har stått nu 6 år, så att... Då finns det säkerligen jobb, förutom omlackering. Det var mycket därför den ställdes bort, för att lacken började se så hemskt ut igen. Och de har ju det problem med de här långvolvorna och tidigare modellerna, att de spricker ju i lackeringen. Jag tror jag lackade om 2 eller 3 gånger för de år vi körde med den, och den ser ju hemskt ut igen. Men rent maskinellt och sådär, så är det inga problem? Nej, motor och låda har varit bytt vid 78 000 mil, så att de står på 98,5 nu, så att maskinellt är det inga problem. Nej, det är Volvo. Ja. Smärtade att säga, men de är faktiskt rätt bra.